Hej och välkomna till BioStock Studio här på Medicon Village i Lund. För diagnostikbolaget Bio så har det senaste året varit väldigt händelserikt med speciellt stora framgångar för covid-tester. Men de fortsätter att expandera inom andra områden också och i fredags kom nyheten att man förvärvat Linköpingsbaserade Dynamic Code. Här för att berätta mer om allt detta är vd Martin Linde. Välkommen! Tack så mycket. Vi börjar med förvärvet helt enkelt. Ja, nej, men vi har ju fått förmånen att eh, hitta ett bolag som heter Dynamic Code. Och, eh, vad de gör, eh, de håller på med självtestning vilket innebär att de tar, man kan ta tester. Eh, man, man beställer tester på nätet, man får det hemskickat, man tar testerna själv och skickar in och gör en analys i deras labb. Och det vi ser är ju att det är ytterligare en del som kommer att göra vårt paket eh, komplett. Så det är ett fantastiskt roligt. Det är ett väldigt, väldigt fint bolag. Vi är så glada att de har. tycker att det här ska bli bra. Och varför föll valet på just dem? Nej, men, eh, det ser vi ut och scoutar väldigt mycket. Vi har ju sagt att vi har en aggressiv förvärvsstrategi. Så vi är ute och letar efter bolag hela tiden. Eh, och då, då, val, anledningen till att det blir just dem det är ju att vi ser att de kompletterar vårt erbjudande som vi pratar inom e-hälsa. Vi har ju en, en strategi att vi vill bli det äkta e-hälsobolaget. Allting annat inom, inom sjukvård kan man idag göra digitalt. Förutom själva testandet. Mm. Här har vi en möjlighet och Dynamic Code har en möjlighet tillsammans med oss att dels ha snabbtester som covid-19 testet salivtestet. Där vi har en hel uppför andra på gång. Eh, och sen så har vi då självtestande där man kan bestä bestä beställa det på nätet och få det hemskickat till sig. Det innebär ju de facto att idag, jag var själv och tog, tog, tog prov för, för ett par veckor sedan. Eh, där jag insåg att jag var sjuk. Så jag sitter hemma, jag ringer till en e-doktor. De säger till mig att du måste åka och ta prover vilket innebär att jag får resa mig ur soffan, jag får åka ner på stan, jag får sitta i ett väntrum med sjuka människor vilket jag själv inte tyckte var så himla kul. Ta proverna, det skickas till ett centrallabb och sen får jag svar efter ett tag. Här har du möjligheten att sitta kvar i soffan, prata med din e-doktor, få proverna hemskickat till dig. Ta proverna och skicka iväg dem. Du behöver inte träffa andra sjuka människor, du behöver inte utsätta dig för någonting och du behöver framförallt inte lyfta ur soffan. Så vi ser att detta är möjligheten att göra äkta e-hälsa eh, som är fantastiskt. Och hur ser den långsiktiga strategin ut inom det här området e-hälsa? Ja, men det vi ser är att vi håller på att bygga plattformen och då blir, det, då blir det både snabbtester där du kan köpa de testerna i butik och få ett digitalt ja eller nej. Har du glutenintolerans? Ja eller nej. Har du halsfluss? Ja eller nej. Eller vad det nu är. Och sen så ska vi bygga upp den här labbtjänsten, alltså självtester. Och sen ska vi bygga på det med samarbetspartner inom e-hälsa hela vägen. Så vi kommer och sen ska vi försöka rulla ut här i Europa. Så det är en fantastisk väg framåt måste jag säga. Vi är jätteexalterade och det är så kul när jag pratar med gänget på Diony Code också att de ser också den visionen som vi har framför oss. Så om vi vänder oss lite om och tittar tillbaka lite så har det ju varit ett väldigt händelserikt år för er. Vad skulle du säga är de viktigaste framgångsfaktorerna? Nej men, men för det första så har vi jobbat väldigt väldigt hårt. Det ska man alltid veta att eh, hårt arbete någonstans lönar sig. Sen har vi varit eh, opportunistiska. för förvärvet som var i fjol var ju opportunistiskt. Vi såg att här var någonting som inte fanns på marknaden idag. Vi tog chansen och så satsade vi på, på, på att ta fram det. Och Det är klart att en pandemi eh, har ju underlättat för oss, eh, givetvis. Så, så, så jag, jag tycker att man ska titta på framgångsfaktorerna så handlar det om att ta chansen Jobba hårt och se till att ha ett team som kan, kan fullfölja hela vägen ut. Och slutligen då, nu när pandemin förhoppningsvis klingar av lite, hur ska ni göra för att fortsätta bygga på det här momentum som ni mm. har? Mm. Ja, men först och främst så tror jag, ju då, eh, som är lite mer negativ, att nej pandemin är inte över på ett bra tag. Det här med testandet kommer att fortsätta. I Sverige börjar vi närma oss någon, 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 något stadium, men, men Thailand som är en av våra huvudmarknader, där det är 11 procent som är vaccinerade. Så, så att vi, vi är inte färdiga eh, pandemin. Den kommer fortsätta åtminstone 2022, förmodligen in i 2023 också. Det kommer andra mutationer eh, som, som ska tas om hand om. Eh, så, så, så det är inte färdigt. Men jag har hela tiden sagt att jag covid-19 är en lucky shot. Mm. Men vi har så mycket annat. För vår del gäller det ju nu att bygga vidare på det som vi ser framför oss. Då både att vi ska kunna vad heter det, hålla på med att följa läkemedel läkemedelsutvecklingen på individnivå och nu även inom e-hälsa. Så det är där framtiden ligger och det är där värdet ligger hos oss. Men då ser vi fram emot mycket fortsatta spännande nyheter från er. Absolut, det hoppas vi. Ja, cool. Tack för att du kom hit. Tack för att jag fick komma.